Hur ska djurlivet överleva i den nu döende och syrebristande Östersjön? Östersjön, hur ska du överleva om vi inte bättrar oss inom en snar framtid? Annars finns risken att Östersjön undan för undan blir sämre och dör. Vilket förstås vore en katastrof, för då måste vi byta namn till Döda havet. Och två döda hav, det är ett dött hav för mycket. Det är här Mälaren rinner ut i Östersjön. Gamla hederliga tekniker som fiskar med nät som jag sedan säljer på marknaden. Jag finns en gång jag vill och står på marknaden. Tack Bosse. Jag är ganska engagerad i miljöproblemen. För mig går det också viktigt att ekonomin går runt och min fiskefabrik ser till att vi har miljövänliga och ekonomiska alternativ. Miljöminister Jan Ek. Jag hade tänkt att intervjua honom lite om både de politiska och ekonomiska frågorna kring Östersjön. Vilken är den största ekonomiska frågan? Ja, men det sker ju ekonomiska konflikter när de östra staterna i Östersjön expanderar med köttfabriker och de tar inte hand om gödsel. Det är särskilt Polen och Ryssland som gör detta. Då sker det ekonomiska konflikter mellan fiskare och bönder. Men hur påverkas miljön av det här då? Det blir ju övergödning i Östersjön och så drabbas Sveriges sida mest av algblomning. Algblomning är när alger övergöds. Dricksvatten kan också drabbas. Finns det några politiska frågor kring Östersjön då? Ja, det sker ju politiska konflikter när vi, alltså de västra länderna, har möten årligen med Polen och Ryssland. För att de måste förstå att detta är ett allvarligt problem. Vi har haft en åtgärdsplan och de har förbättrat sig. Men ytterligare förbättringar.
en bondgård för att se vad som egentligen händer med avföringen. Nu är vi här på bondgården och jag hade tänkt att se hur ägaren här sköter utsläppen och avföringen. Hej, det är jag som är Elvira. Från TV-programmet Lodus. Jaha, okej. Okay, ja. Ja, jag kommer hit att ställa några frågor om bondgård och lite så. Mm. Så jag börjar väl nu med detsamma. Ja, visst. Vart lägger ni avföringen från djuren? Så liksom, vad händer med den? Vad hamnar den? Och... Vi brukar lägga den på... åkrarna, för att det är väldigt bra näringsämnen för allt som växer där. Mm. Sen så blir det ju så att vi har inte så jättestor, egentligen så jättestor plats att liksom odla på så. Så det är, ja, det mesta, eller de mesta ställena som vi odlar på ligger nära vattendrag. Så mycket av, ja, bajs rinner ner dit och förstör, ja, eller kommer dit. Ja, vi kan ju inte göra något annat för vi har inte större plats. Så. Vi vill ta en läge som det. Okej, okay, tack så himla mycket. Hoppas att du fortsätter utveckla gården och så. Ja, hej då. Hejdå. Jag hade tänkt att intervjua en Östersjöforskare om vad som egentligen händer när avföringen åker ner i vattnet. Så vad är det som egentligen händer? Jo, men det är så här. Jorden tar upp näringen som behövs när man ska odla. Men det blir ju överblivet gödsel sen som ska rinna ner i åar, bäckar, sjöar. Eller ska, det gör det naturligt. Och då blir vattnet övergött från, i sjöarna och det rinner alltså ut i Östersjön. Från bäckar och åarna också då. Gödningen ger näring åt alger som ger algblomningar. När sedan algerna dör måste cyanobakterier bryta ner algerna. Och det krävs väldigt mycket syre för cyanobakterierna att göra det. Och det resulterar i syrefri botten. Alltså så kallad en död botten. Och fiskar är väldigt svårt att leva på en död botten för att på en död botten finns ingen syre. Det kan inte växa något där. Nähä, okej. Okay. Jo, jag har med mig en karta här. Ja, ja. Ja. Så jag undrar om du skulle vilja visa vart algblomningarna är som värst? Ja, men absolut. Då har vi en karta, alltså här, över Östersjön. Algblomningarna är som värst i Finska viken, Rigabukten och även runt Gotland och lite runt Åland och så. Därför att det är framförallt, på den här sidan finns det mycket fabriker, men det är framförallt jordbruken här runt som förstör. Därför att det är där fabrikerna och allt gödsel släpps ut. Här uppe är det mest skogsbruk och inte lika mycket odlingar. Därför släpps det inte ut lika mycket där. Så ja, det är ungefär det man kan säga. Okej, tack så mycket för att du tog dig tid att komma på den här intervjun då. Ja, men det var så lite. Det var roligt. Ja, tack så mycket. Hej då. Hej då. Nu hade jag tänkt att gå runt och se vad vanligt folk gör för miljön i och kring Östersjön. Så vi får se vad de säger. Och det är väl en bra sak, eller? Ja, okay. Det är ju köttfabriker och man får ju veta så mycket om hur djuren har i köttfabrikerna. Och jag blev så illa berörd av det. Och hur de hanteras. Så att jag bestämmer för att bli vegetarian. Och jag är inte bara Stockholms vegetarian, jag äter inte fisk heller. Och jag brukar köpa miljövänliga produkter. Det är väl liksom så här miljövänligt tvättmedel, shampoo. Tack så mycket då. Ja. Och fortsätt med det vi gör. Mm. Hej då. Hej då. Ursäkta, skulle jag kunna fråga dig en sak? Ja. Hur påverkar du Östersjöns miljö i och kring Östersjön positivt? Alltså, jag har köpt ekologisk mjölk någon gång där. Mjölk är gott. Men, nej.
Jag bryr mig inte. Får du skita i. Ursäkta. Nej, jag har inte tid. Jag brukar köpa ekologiskt någon gång. Så brukar jag köpa lampan. Men mer än det så är det. Hur tror du att du skulle kunna göra för att Östersjön skulle må bättre? Jättebra. Jag bryr mig inte så mycket, men jag vet att det är viktigt. Men, ja, okej. Men jag måste gå. Nu är det dags för sammanfattningen i denna veckas Lodus. I början av programmet så träffade vi några fiskare för att se vad de tyckte om den mycket infekterande Östersjöfrågan. De tyckte att det var en katastrof att Östersjön nog kanske skulle dö ut om vi inte bättrade oss. Det skulle ju gå dåligt både ekonomiskt och för fisken om det fortsatte som det gjorde. Sen träffade vi vår miljöminister Jan Ek för att se vad han tyckte om frågan. Han säger att han, Sverige och grannländerna till Sverige arbetar med att få Östersjön det bra och frisk av igen. Efter det så träffade vi en bonde för att se hur man jobbar på bondgårdar för att Östersjön ska må bra och hur man gör med avföringen egentligen. Med det mötet jag fick tyckte jag inte att det var så jättebra. De verkade släppa ut alldeles för nära åar och sjöar. Sen träffade vi en forskare för att se vart algblomningarna var som värst och varför de var det. De var som värst i de södra delarna, eftersom det är där vi har mest lantbruk. I de norra delarna har vi mest skogsbruk och därför är det inte lika mycket utsläpp där. Därför är det viktigt att alla hjälper till för att Östersjön ska må bra igen. Det vi, vanliga människor, kan göra är till exempel bli vegetarianer, inte använda för mycket vatten och sluta skräpa ner i vårt hav Östersjön. Jag hoppas att alla bättrar er så att inte Östersjön dör. Jag säger än en gång, ett dött hav, två döda hav, ett dött hav för mycket. Vi ses i nästa Lodus. Tack för mig.